morgon. Det är dags att springa till jobbet. Kul. Kul med lite transportlöpning, men den här stämmer inte vad jag räknar med. Så när man kollar på alla bilder från Instagram så är det så kul att se. Åh, det är vår och det är torra skogar. Och... nej. Inte hos oss här nere. Men det här är en viss njutning också. Det jobbiga med det. Jobbiga är att vi ska sen springa eller åka till Koblenz för att köra lite slalomhelg. Och det är inte så jäkla roligt väglag idag. Så jag hoppas verkligen att vi slutar snöja. Jag hade räknat med, eller vad väderprognosen hade visat, att det skulle snöja så här mycket. Men ja, det var... jag gillar läget. Mycket snö gör jag. Så vi lyfter benen ordentligt. Jag känner det direkt att man är väldigt, väldigt trött. Stiger upp för 10 minuter sedan. Så ja, återkommer om jag går på något att säga med lite mer ork. Man börjar bli trött. Ner jag nu. Sista kilometern. Det blev lite annorlunda. Jag tyckte att det var så... alltså jag tappade så mycket i hastighet. Det är så irriterande. När man kollar. Känner på kroppen. Och känner med kroppen att den är inte vill med i samma tempo som man har sprungit tidigare. Så... det blev lite djupsnö och så körde jag intervall här i 5 kilometer ungefär. Det är väldigt blandat. Allt från 800 meter till 100 meter. Så här bara för att väcka kroppen nu. På att visa att vilket tempo ungefär vi ska hålla. Kände här de 2 sista 400-ringarna. Jävlig mjölksyra. Så nu ska jag bara rulla vidare till jobbet. Eller rulla, det är ganska tung rullning. Men det är nerför nu ett tag så. Nej, det var kul. Kul att faktiskt genomföra en transportlöpning igen. Fast det börjar klockan 6 på morgonen. Så ska bara jogga ner lite, duscha, jobba. Så efter lunch hoppas jag att det här snön och vädret är borta. Så att jag får en trevlig bilfärd till Koblenz. Så ses vi nästa vecka. Jo, jag glömde. Träningsmängden var nästan varje dag förra veckan. Undantag fredag. Och så sen på lördag blev jag och hela familjen väldigt magsjuka. Så låg och spydde lördag söndag. Återhämtning blev det då måndag, tisdag. Så igår, nej, på onsdag körde jag 45 minuter stenhårt på crosstrainer.
riktig mjölksyreträning. Och idag var det ganska tufft pass också, så den här veckan blev lite hårdare. Men får se hur nästa vecka. Vi ska försöka få lite mer kilometer här också. Men tills nästa gång så spring på, ha det kul!